inte gasa hemma eller? Det går. Nej, det går. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Shit! Drift Queen är igång direkt. Jag tappar min bricka direkt alltså. Direkt. Jag bara tar till en klump från den. Vilket mög. Vad snabbt han wheelar med den gången. Helt vilt. Helt vilt. Det går fort alltså. Jag vet inte vad vi kör nu. Men det känns som vi kör till 70. Han bara och skicka upp den som ingenting. Hello. Ah! Det kännas bra med det däcket. Ja, det är bättre. Det är lite mer så blåvitt. Ja, ja. Det är lite konstigt. Men, lite bättre så följsamt liksom. Ja, det är ju bättre grepp. Nej, sant. Jag är sjukt imponerad över hur fort han kan dra upp den gången alltså. Country roads, take me home to the place I belong. Det är jävla konstigt att köra ett jävla jävel när man har kört poddjävel, men jag har inte ett skit på mig. Du bara tror att hojen är avstängd. Ja, men alltså du har ingenting med denna. Skönt. Jag hör allt. Nej. Har det? Nej. Det är ett hörselskada annars. Du får tänka på din hearing. Tänk när du blir gammal. Jag är gammal. Det har du i rätt. Ja, har du inte hållit med? Jag vet inte varför mitt däck känns helt mörkt. Olika hastigheter. Fick ni bra?
Pussar där bak eller? Ja, nej. Han... Jag bara står hela klungan på kroppen. Säkert. Så vi hade klart. Jag bara... Han skulle... Han bara körde framför mig med kameran. Så jag bara, ja. Så bara bestämde han hastigheten ju. Oopsie. I'm sorry. Han bakom mig hade koll i alla fall. Alltså helt plötsligt bara kickar vi. Jag fattar ingenting. Jag vet inte. Det var ganska lugnt här fram faktiskt. Jag är helt lugnt. Man drar man uppe på bakhjulet. Man drar alla. Man drar fram och börjar växla och sånt. Ah. Riktigt sån sunset. Så de influenserarna är koda nu alltså. Ska du börna Linkan? Börna Linkan, gör det. Börna Linkan. Börna. Kom igen då. Vi får se. Börna. Ja, det. Jag kan inte. Det kan du visst. Nej. Du har inte försökt ens. Ja, det gick inte. Ja. Hej. Country roads, take me home. Jag hade ett fucking djur in på insidan om vi ser. Jag blev rädd. Oh shit. Motherfucking animal. Jag gillar att du tar visiret nere fast du har. Jag bröstar det. Nej. Jag vill bli blind. Vänta. Ah. Kul. Få pappa upp det där nu. Det där är du bröstar. Jag vill också vägra. Do the wayless. Ah. Vänta, det ser fett ut i. Vänta, då är det. Det väntar, jag vill fortsätta kvar. Så är det som inte crap. Monkeys never craps. You know, monkey never crap. Because a monkey everyday bananas. Jag gör ett kul så det ser fett ut. Jag kan inte. Har inte. Jo, kör. Ja, jävlar. Fy fan. Det är så jävla jobbigt. Det har till och med ont på mig alltså. Håll inte på att stanna framför. Okej. Do it! Woohoo! Stop it! Jag försöker hålla ihop gruppen lite här nu kanske. Nej! Nej! Kör Marco! Jävla grommen kommer. Alltså, jag pallar. Han kör alldeles för fort på den grommen. Det är så jävla sällskönt. Helt för lite t-shirt på honom. Danny boy! Oj!
Oj, oj, oj. Ja då. Ja, nej som fan. Jag har fått en fucking tagg i min... Vad fan till den vägen? Kokain. Kokain. Åh, hello.